Dag 41. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Repetition. Jag. Behöva. Ska. Vi. I. Handla. Kläder. Ja. Det. Affären. God. Dag. Köpa. Vilken. Vilka. Har. Men. Det finns. Ta. Gul. Och. Okej. Här. Du. Tack så mycket. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Ny. Nytt. Nya. Ny. Nytt. Nya. En klänning. 2 klänningar. En klänning. 2 klänningar. En byxa. 2 byxor. En byxa. 2 byxor. En skjorta. 2 skjortor. En skjorta. 2 skjortor. En storlek. 2 storlekar. En storlek. 2 storlekar. Jag behöver nya byxor. Jag behöver nya byxor. Ska vi handla kläder? Ja, det vill jag. Ska vi handla kläder? Ja, det vill jag. I klädaffären. God dag. Jag vill köpa byxor. I klädaffären. God dag. Jag vill köpa byxor. Vilken storlek? Jag har storlek 42. Vilken storlek? Jag har storlek 42. Vilka dyra byxor? Vilka dyra byxor? Ja, men det finns billiga skjortor. Ja, men det finns billiga skjortor. Jag tar en gul skjorta och svarta byxor. Jag tar en gul skjorta och svarta byxor. Jag vill köpa en ny klänning. Jag vill köpa en ny klänning. Vilken storlek har du? Vilken storlek har du? Jag har storlek 38. Jag har storlek 38. Okej, här har du en klänning i storlek 38. Okej, här har du en klänning i storlek 38. Tack så mycket. Tack så mycket. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.